Abidas, kvalitet och kvantitet. Martina och Kodjo och Hanna och Emma knyckare idag. Emma har ju dragit igång en slags hemska tatueringar bonanza i vår sms-inkorg kan jag säga. Mm. Det verkar ju som att det är väldigt vanligt att man tatuerar in något förskräckligt. Utifrån de här sms-en. Förskräckligt, då är det ändå en underdrift. Ja, det är det. Det är det verkligen. Jag har inte alls ens hunnit titta på alla dessa MMS som kommer in, men de jag har sett chockar en del mig. Är så vedervärdiga. Vidriga. Att de inte ens går att lägga upp på hemsidan. Och som, jag, de censureras för att bort ni kommer kräkas för att de är så äckliga. Mm. Ja, vi har fått in ett par såna här. Så, alltså, jag har ju sett den värsta tatueringen som jag sett i mitt liv. Ja. När man säger så, så gör man ju folk väldigt nyfikna. Ja, alltså det är... jag vill bli känsliga lyssnare, bla bla bla. Men det är en tatuering på en tjej som håller på att slicka en annan tjejs anus. På en snubbes på en överarm. Ja. På en glad snubbe. Ja, tror inte de som hade känslor hann stänga av faktiskt. Nej, det hann de inte. Nej. Man får räkna med sånt. Det var verkligen det, var, det jag reagerade på när jag såg den bilden var att han var väldigt ful i ansiktet. Ja, det var det var Emma, det var det enda du såg, det var hans ansikte. Intressant fokus tycker jag. Det var väldigt intressant fokus. Ja. Från det ena till det andra. Ja. Hur går det med dina katter? Din katt Hanna? Kul att du frågar. Det går så där. Det går faktiskt som... inte jättebra. Nej men det går hon jo så här, katten har det gått bra med henne i alla år. Sen skaffade jag hunden och jag tror katten är lite missnöjd. Det var väl kanske väntat att hon skulle bli lite sur. Mm. Men jag som har kommit en andra bebis. Ja, de kommer överens nu och de är inte ovänner och det är inte så att de är som hund och katt. men hon kissar inne och det är ju ett tecken på att hon är missnöjd över någonting. Men borde hon inte ha vant sig nu? Det har ju gått, vadå, fem månader? Fyra månader tror jag, ungefär. Ja, fyra. Ja. Men borde hon inte framförallt känna att det är som att hon äntligen får gå i pension? Alltså så här, alla dagens Isa och de ofrivilliga bilderna. Nej. Och hattarna och liksom så här, tafsandet och dragandes ut från under sängen. Och liksom så här, ja. Jag har missförfattat min katt, Kodjo, för hon är social. Hon är bara inte social med nya människor. Jag kanske har missförfattat hennes sociala förmåga, men ja, en bild säger mer än tusen ord. Nej. Och den likgiltigheten man ser i din katts ögon på alla bilder som du har tagit på henne. Okej, men men om kameran är bortlagd och du har gått hem så är hon sluta väldigt vara där hey och fota girl, hela tiden. Me, me, me. Ja, men hon är sån. Hon säger, me, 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 me. Fem månader ändå väldigt lång tid att vara kränkt. Ja, det är det faktiskt. Precis. Därför tänker jag att hon borde komma över det här nu. Men, och bara, okej. Okay. Och jag har försökt och jag har liksom, hon har två kattlådor, hon får jättegod mat. Oj, jag liksom, verkligen. Så tips mot kissande katter inomhus mottagas tacksamt. Ja. Att, det är inget roligt att komma hem och så känner man bara, jaha, nej men då har hon protestpissat i hallen igen. Du kanske måste skaffa en bidé åt henne. Nej, jag tycker porslin, en toalett är porslin. Ja, tror du att en liksom en mer en snidigare kattoalett är svaret? Kan det vara. Det kan ju vara det, du kan ju testa. Men varför frågar du? Det var intressant att men jag frågade dels också för att jag har, min mamma ringde häromdagen till mig. Mm. Och så sa hon så här, sitter du ner? Ja, sitter ner. För åkte bil. Så sa hon så här, nu har jag något väldigt, väldigt hemskt att berätta för dig Emma och det kommer inte vara kul. Och så tänkte jag så här, fan nu är det liksom, nu har så här farfar dött eller någonting. Så hon sa, du kommer inte ta emot detta bra. Men vi fick avliva katten. Nej. Och då började jag gapskratta. För att jag hade verkligen så här förberett mig på något väldigt, väldigt hemskt. Men den katten... Men det var väl ganska hemskt. Nej, det var verkligen... Då ska tilläggas till historien att det här är liksom någon slags katt som jag plockade hem sen som barn. Så den är vansinnigt, vansinnigt. Hur gammal ska en katt bli? Ja, men de kan ju bli borta kan... 17-18 ja, kanske. Okej, den här nära inpå. Ja. Och den har liksom varit... mamma har hatat den katten. Eller för det har varit mycket så att den har varit ute och slått. Vi har, den liksom sydd i hela ansiktet. Bantat ner den. Liksom, buken bara hängde i backen. Och jag har tvingat dem att åka... Liksom, den har kostat asmycket pengar för att jag har tvingat dem att det ska åka och sy ihop den varje gång. Att den ska åka med, gå runt med en tratt på huvudet. Men så jag vad tror liksom att Lukas... Jag trodde liksom inte att de hade någon som helst känsla för den här katten. Men då visade det sig att men sen vi barn... Men du hade ju känsla. Jag hade ju du det. Bar hem den. Och du har haft den så länge. Jag har haft den, men... Och du men... skrattade.
Där sen blev jag ju beskedet. Sen blev jag ju tonåring och då sket väl lite jag i den katten, men då har ju mamma och pappa fått en sån oerhört kärleksfull relation till den sen vi barn flyttade hemifrån. Ja, det är klart. Men då ska det också tilläggas att den har ju liksom bara att den har inte mått bra den senaste, den har ju liksom så här varat i ögonen, bara blöda i näsan. Nej. Usch, det låter som en skräckkatt nu lite. Ja, vidrig katt. Har den knarkat? Nej, och den har varit ute på den ena efter den andra koksresan. Så man har liksom förespråkat ganska länge att de ska avliva. Ja. Men då händer det. Ja. Men okej, okay, en katt som du har tillbringat större delen av ditt liv med dör och du gapskrattar. Ja, men det var för att jag trodde ju att pappa hade, eller det hade liksom varit... Det var lättnad. Ja, men det var, men det var lite lättnad. Men sen när du fick sjunka in, vad tänkte du då? Nej, men det hann inte sjunka, för då ringde mamma dagen efter henne och så sa hon så här: ja, nu vet jag, Emma, att vi kanske tar allt ifrån dig på en gång. Oj. Men nu har vi också kastat pianot. Och det här pianot är då alltså ett slags straffpiano som jag också fick. Så, ungefär samtidigt som katten. Du vet när man sitter med kommunala musikläraren, Carola, som bara, du vet, tvingar den. Alltså, jag vet, man böj fingrarna, säger hon. Man bara, va? Hur gör jag? Gud, jag vet exakt. Gud, jag gillar din mamma lite. Ja, min mamma är en underbar... Det är allt och så bara, men hon gör det ändå. Det är inte så att dag ett, katten är död. Dag två, det här kanske är hårt att ta nu. Men vi har hivat pianot. Hon är en underbar människa. Men det är också kul att hon tänker att jag är 10 år fortfarande. Nej, men man behöver inte vara 10 för att älska en katt till döds. Eller alltså, vänta, jag menar, inte till döds så. Jag menar att man älskar den så mycket som man skulle kunna döda någon som försökte döda den. Jaha, okej. Nice save. En katt. Du, innan pratade vi om inseminering. Ja. Är det så att det skulle gå bra om, alltså, om du träffade någon istället som du bara kunde ligga med? Kan du tänka dig? Det här är alltså way outside of the box. Barnsex med någon, alltså, är det med, finns det som ett alternativ? Det är avlägset. Ja, det är liv och så vidare. Ja, nej, det är avlägset, men det är klart att möjligheten finns. Ja. Jag startade en oerhört lyckad, om jag får säga det själv, hashtag till min kollega Moa Lundqvist som hette Moas bröllop. Och det är ju, var ju något av en succé. Ja. Så jag tänkte att vi kanske kunde göra något liknande med Hanna. Hur skulle vi göra då med Hanna? För jag gör det gärna. Ja, det kräver lite tid. Alltså, ställer upp och hittar någon åt dig. Hemskt gärna. Varför är du så jävla angelägen om det för? För att jag vill att du ska bli lycklig. Det är... Plus att han vill inte köra dina vinterdäck i bakluckan till överhuvudtaget. Du behöver någon i ditt liv som med kan bil, ta över. Alltså. Helst. En man, med bil. En som man älskar djur, bil. Feminist och kanske förslagsvis... Ingen allergiker då? Ingen allergiker, nej. Du ska ha husdjur, du ska ha bil. Nej, du behöver inte ha husdjur, men du kan gilla husdjur. Gilla djur jättemycket. Feminist och det är väl det. Ja. Och kanske människa. Kanske människa. Kanske det är inte så människa. Hårda krav. Hur kommer du att dra du igång det här, Emma? Jo, men då, det krävs ju såklart engagemang från alla oss. Ja. Då gör vi så här att vi startar Hannas bröllop. Känner man att man är med på de här kriterierna som Cordy nyss nämnde, då skriver man in, får man liksom anmäla sig, och sen nästa fredag, då har vi en rosceremoni som är på tv. Okay. This rose? Jag gillar det här som fan. Och kom ihåg, det måste finnas en svart person med som är med, alltså 2-3 gånger, sen åker de ut. Ja, just det. Bara för att... Ja, just det. Så att det inte blir racist. Nej, men alltså, för att jag sätter på The Bachelorette. Det är alltid så, Bachelor och Bachelorette. Det finns en token black person som är med sen första gallringen. Även i USA. Hur många väljer vi ut då? Jo, men då väljer vi ju ut 5, tänker jag. Ja, vi väljer ut. Hanna, där... Tänk om det inte är så många som anmäler. Men då får vi ta dem då, som är. Ja, okej. Okay. Hej ni två! Den som är. Och den ena rosen går. Jag har två, jag har en ros här. Jag kommer se till att det är minst 5. Ja. Okay. Och då får vi dela ut rosor till 5. Ja. Och sen då får de skriva ett personligt brev till dig som är lite mer som ett CV. Ja. Och sen så får du välja en. Eller 2. Ja. Som du får gå på dejt med. Åh, gud vad bra. Det här är en briljant idé. Vi startar hashtaggen nu. Det kommer bara rasa in kandidater. Vi måste ha ett slags möte kort där vi väljer ut några nästa vecka. Ska man SR-mailen kanske då? Men jag känner så här att bilden som de som lyssnar på det här programmet har fått av mig, det kanske inte överensstämmer med den jag är i en romantisk situation. Vilket program ska man ha lyssnat på då man ska ha fått rätt bild av dig? För jag kan få lycka. Tipsa om någon annan program.
Jakten nej. På lycka, där hon inte sig själv. Nej, men nej, men jag menar mer. Vi har hållit på i 5 år. Ja, 5 år, jag tror ändå det har sipprat fram lite någonting av hur du är, även som en romantisk person. För den vanligaste frågan jag får den vanligaste frågan jag får om oss är ju så här, är Hanna så i verkligheten? Då jag oftast ärligt brukar säga nej, hon är värre. Vadå? Vadå är hon sån i verkligheten? Det är väl det... Jaha, vadå värre? Inte detta är verkligheten. Ja, men jag menar bara om man är i en relation, då har man ju ett särskilt, då är man ju liksom mycket mer kärleksfull kanske än vad man är till vardags. Ja, det här är ju jätteenkelt. Herregud, Hanna kommer att vara så här fast mer kärleksfull. Där har vi det. Okay. Hashtag Hannas bröllop. Vi kör igång nu. Har ni sett nya säsongen av Bonde söker fru? Ja. Nej. Där är det ju en underbar kvinna med. Jag såg på den här, det är mitt bästa, jag tittar alltid på avsnittet där de får dejta någon i 5 minuter. Så här snabbdejta någon. Det är en underbar kvinna med som är så jävla stenhård. Så ska du vara på Rosa. Ja, som hon bara, äter du inte getkött? Nej, då har du inga hemma. Det är så råpraktiskt att det är så här, skulle du trivas på gård? Vad har du för skostorlek? Nej, passa, ha inte såna stövlar hemma. Jättebra, det är en bra förebild att ha. Jag såg det programmet också och då tänkte jag så här, men vad fan, ge karna annat att äta då, så kräsen får man ju inte vara, tänker jag. Ja, men jag tycker att det är underbart att hon är det. Vi måste starta upp den här hashtag-verksamheten här nu. Ja, ingen som hört av sig i alla fall. Jag har knappt startat hashtaggen. Ja, men jag ska lägga upp det här nu. De kanske inte hörde det här, hon är så här fast kärleksfull.
Kim Cesarian med Undressed. Innan så var det också Naughty Boy och Sam Smith med La La La. Vi har ju nu tack vare Emma Knyckare kunnat lansera en datingkampanj där vi ska försöka hjälpa Hanna Hellqvist att hitta kärleken. Det är under hashtaggen Hannas bröllop. Ja, alltså jag måste, det bör tilläggas, numero uno, alltså ansträng er lite grann och kom ihåg att det är jättelätt att hitta en människa via sociala medier. Vi flamsar ju mycket i detta programmet, men det här ska jag tillägga, så att detta är ju på fullaste allvar. Ja, det är jättegenomtänkt. Det här är, nej, alltså, du får ingen ros om du skriver tjena Hanna Panna, ta mig, jag vill ha dig. Ronny, Matta, Lala, Limpa, Limpi. På 23 vårar, lammkött, vet du. Ja, jag tycker det var vadå? Det var väl jättebra. Du har inte sett hans sociala mediersida. Hur känner du att du förhåller dig till ålder? Kan det vara vem som helst? Ja, just det. Det är bra att veta. Det kan ju vara bra att veta. Han verkar kul. Finns det någon åldersgräns uppåt eller neråt eller båda? Ja, vänta, nu ska vi se. Det viktigaste är att man är snäll. Inte yngre än 20. Eller? Så vad fan? Frågetecken. Eller? Höglandstidningen. Inte yngre än 20. Det är också viktigt att inte verka för desperat. Ja, bra Emma. Så nu när du drar i övre kant. Man drar igång en kampanj för att jag ska träffa någon, så är väl det tåget har gått, tror jag. Okay. Mellan 20, mellan 1506. Ja. Finns det någon övre gräns? Mellan 20 och 40 då. Ja. Men är man väldigt, väldigt snäll, då kan man vara 42. Ja. Och kanske om du är 40 och ser ung ut. Jag ska inte tänja på dina gränser. Kanske om du är 40 och ser ung ut. Förstår du? Ja, men 40 är okej, säger jag. Ja. Vad har Hanna för krav på sin blivande livskamrat, undrar Carlos? Vad är det du söker efter? Nästan inga krav. Men Hanna, det är ju inte verkligen desperat. Nej. Passa på nu. Kom igen nu. Men jag har jättemånga krav. Ja. Jag var ju med i en sån där dejtingsida ett tag. Det var du ju. Just det jag hade extremt mycket krav och ingen hörde av sig. Men jag tycker ändå att det är bra. Finns det några krav som du kommer ihåg som du håller kvar vid? Ja, alltså vi ska ju ha samma värderingar vad det gäller mycket. Men det är jättelångt. De som hör av sig vet ju antagligen lite vem jag är då. Ja, det tror hoppas jag. Ja. Och då vet de kanske lite vad jag har för värderingar. Ja. Och framförallt inte någon allergiker. Mm. Ingenting ont mot allergiker. Det är bara det att det skulle inte funka. Nej, då är två nu är det djur. Väldigt bonde söker fru stämning. Ja, men det är bra. Jag tycker det är bra att vara tydlig. Det är vi får gärna bo i Stockholm. För det blir lättare då för mig. Så Södertälje, funkar det? Ja, om den har bil. Du har ju ingen bil längre. Nej, jag har ingen bil. Nej. Vad händer med bilen? Och det ska liksom, jag vill gärna ha någon som är ganska så här, tycker det är roligt att jobba. Så här roligt att så att den är borta mycket? Nej, inte så. Utan så här, ha somrarna lediga så vi kan vara ute på landet och bygga hus och göra grejer. Gärna jobba med händerna. Jobba med händerna. Ja. Gärna spetskunskap där. Ja. Så att, och gilla djur, gilla mig, gilla att vara med folk, men inte hela tiden. Nej. Gilla att kolla på serier. Får gärna vara bra på att städa. Mm. Alltså ordningsam som gillar att hålla ordning på diskbänken. Som gillar att hålla ordning men inte bli irriterad om jag inte håller ordningen. Det där är ju väldigt avgörande grej som du har där. Jag tänker kanske ett bra tillägg apropå serierna. Kanske att vara relativt bra på engelska språket, så att om det inte finns text kan man med översätta åt dig. Ja, jättebra. Tack. Den är skitbra. Lite så Downton Abbey och grejer med gammal engelska. Ja, nej, Downton Abbey har jag inget problem med att följa med. Då är det över 40, känner jag. Har du gått ur dejtingsidan? Ja, gud. Det var inte så lyckosamt. Nej, det var inte så lyckosamt. Det är inte lyckosamt att försöka dejta på sådana grejer om man är lite och som folk vet vem man är. Men det är det bästa som jag vet, Babben Larsson berättade en gång, att hon var med i en dejtingsajt. Och då skrev hon så här att hon har inte upp någon bild, men så skrev hon så här: är så här och så här och så här, ser typ ut som Babben Larsson. Jaha. Ja, men det skulle ju vara inte det helt genialt. Så för då när man träffar henne sen och så är det Babben Larsson, då är det bara 2000 high fives. Det är jättesmart faktiskt. Anders hört av sig och skriver: ger det bonuspoäng om man eller via Twitter då. Ger det bonuspoäng om man har bott i Karlstad och jobbat i Hagfors fast lyckats smita därifrån? Nej, det är det jag borde. Okej. Och du har fått också en international omskrivning från Lukas som jobbar här på Sveriges Radio, så att det finns också en engelsk spridning på det här nu, så det kan bli international. Oj, vad då? Tänk om det står det. You're a single feminist car owning animal lover plus one to date radio presenter
att Hanna Hellquist use hashtag Hanna Spiralopp. Jag måste lägga till not allergic. Ja, just det, den är ju jätteviktig. Men så då den kommer inte på i Stockholm då, eller vadå? Nej, just det, nej, det händer ju inte särskilt mycket i sms-korgen. Däremot får du många med Emma. Emma singel. Oh, vad raffinerat Emma drar igång Hannas bröllop och folk bara, Emma, jag älskar dig. Men så här är min upplevelse av de skamlösa förslag jag får, att då är det alltid någon som är så här 65 plus och kanske bär keps som frågar. Och det uppskattar jag väldigt, mycket, men det är verkligen en väldigt speciell typ av män som jag lyckas fånga. Då ska vi kolla upp vissa av de här numren här, ska vi se snabbt vilka det är som har. Nu har Sofie hört av sig. Kan ni hjälpa mig också hitta en kille? Nej, Sofie. Nej, det här är Hanna. Nu tar vi en i taget.